Okej. Men nu när vi egentligen har gjort klart de här glasskonstverken eller vad man ska kalla dem, så ska vi klättra upp på den här tanken. Eller silon. Det är den andra vägen upp till taket av glassfabriken. Det är en gris här uppe som kanske någon har. I proved you right. Oj jävlar. Trafikstockning. Och griskanonen är där. Okej, allt snack är i magen nu. BTS. Sa jag att det var någon amerikansk tv-kanal? Det var ett koreanskt popband. Eller popband. Vad ska man säga? En koreansk musikgrupp. Bara ta samla lite grejer här. Lite bricks. Lite studs. Men här tror jag ska fortsätta. Motorbåt race. Drei, zwei, eins, Katalofa. Jag räknade på tyska om någon det här är jobbigt. Den här har ingen nitro boost. Här är värsta Venedig med kanalen Grande och typ Rialtobron. Eller någonting sånt. Det är lite Venedig här.
Ja, så lite grunt där alltså. Nästan framme. Mål! Squad Mobile. En ganska udda bil som aldrig visas publikt här. Det här är vehicle robbery, den tar vi sist. Men lustigt nog så finns vehicle robber arrest typ på exakt samma ställe. Skurken finns i det där garaget. Ställer bilen så långt borta från mig. Jag måste ställa mig på lur här. Ingenting händer. De här jävla bilarna i vägen och den här bilen jag kör är superdålig. Ah! Fan alltså. Ingenting händer igen. Skämtar du med mig? Kom igen nu då! Jag gillar inte Hero överhuvudtaget, kan jag säga. Men, jo. I will catch you! Now! Va? Vad fan hände där? Transter. Hit ska vi nu. Till en typisk katedral eller vad det här är. Det är typ precis sådana här fönster som domkyrkor har. Här har vi två karaktärer. Sentinel Channard till en början. Och den andra är bakom den här mammuten. Det är en mammut, jag ser det på skelettet. Och det här är en annan Forest Blackwell med tuxedo. Jag kan se att alla Forest Blackwell-karaktärer är bakom Super Strength Handles. Här är den andra bomben. Och nu ska vi hit som jag såg precis. Crabs. I hate them. Vi kan gå lite på
edgen här. Eller så kanske jag kan köra freerun först. Jag vet inte vad folk menar när de säger I wonder how big it is, men det ska vi inte fundera på. Just 1 o'clock remaining. Sådär. Jag skulle kunna gå dit till Disguise Booth också. Byt till Shakespeare King. Snowboarder guy. Åh, oh, nej, fan. Det där var inte snällt av honom. Jag vill ha den bilen. Men så börjar han sätta igång sirenen och köra över mig. Okej. Okay. Jag behöver den inte. Okej, så nu ska vi till dit jag ville. Jag har ingen aning vad jag skulle säga om jag skulle säga. Men man kan hoppa på de här pålarna. Oj, missade en, aj. Upp då. Upp. Det går inte. Snälla rara. Så, nej. Snälla, upp. Åh, oh, tack. Det finns inga studs på de här pålarna, men vi ska hoppa på dem. För de kommer leda oss till en till kaffestund. Vi behöver båt också, för jag vill gå in i Grand Canal och göra alla achievements där. Det finns ingen båt någonstans. Fan. Så ramlar jag alltid ner. Det finns båtar längre ut, jag vet det, men det är bara det att det tar mer tid att göra det, tror jag. Men, där är en båt. Skimmer. Heter den. Oops. Det var tydligen lite tight.
Ja, en fiskebåt är tydligen ingen bra idé när man ska åka under den här bron. Vem lämnar egentligen stenar här nere? Jättestora stenar till och med. Oavsett vad, borden låg här. Det finns en red brick, den jag tagit, och två gold bricks och en character. Den ena goldbricken är en boulder och den andra är en coffee brick. Jag kan typ springa på den. Aj! Misslyckare. Får jag simma ända dit bort? Men det var här inne. Red bricken låg. Som jag också tog under storyn. Svårt att komma ut så. Det var lite tyst där var. Sluta visa dig så jag kan öppna den här dörren. Brad Huggle. Det är radiobands favorit brandman. Okej, det kommer finnas ett hinder här. Så jag kommer hoppa så här. Och det var tydligen allt som fanns här inne. Du är inte tomten. Du är ett crackhead.